Mitt namn är Martin Karlsson och jag är 44 år, äger och driver Granna Hotel. Och där är min roll att vara kökschef. Jag har ju egentligen då bara varit kock i 3,5 år. Jag har jobbat som musiker hela mitt liv. Så jag har redan haft en ganska framgångsrik karriär. Jag har turnerat runt i Europa och Asien. Jag är bra på att skjuta undan saker som yttre påverkan och jag är ganska bra på att fokusera och vara i boxen. Det är nog min styrka. Och jag är ju sjukt ostrukturerad i övrigt. Men det är liksom när vi trummen, när jag spelar trummen, så var jag också väldigt strukturerad. Och köket är likadant, men be mig att hålla på med pappersarbete, då blir det kaos. Det kommer inte vara 100 kilo testosteron som står och hoppar bakom köket, liksom. Det är inte jag. En råvaru med dålig hållning skulle jag vara. Så inte bara gurka kanske. Nej, jag vet inte. Ja, gurka kanske.